Hej, välkomna till Boränteindikatorn, programmet där vi diskuterar förutsättningarna för boräntorna framöver och vi tittar också på bostadspriser där det har hänt en hel del under den här pandemin. Men vi börjar som vanligt med att fundera kring konjunkturen som ju är en viktig förutsättning för vad som händer på boräntefronten framöver. Och så här ser det ut om vi kollar på våra prognoser. Det är BNP, alltså samlad produktion av varor och tjänster i respektive område, ekonomiskt område som ni ser här. Och det är på nivå, ofta kanske man tittar på det här i tillväxttermer. Det kommer bli väldigt stark tillväxt i BNP framöver och det handlar ju såklart i väldigt stor utsträckning om att ekonomier som tur är återigen öppnar upp, flockimmunitet stundar, lite olika timing på det där. USA ligger lite före Europa, men alla ekonomier, i alla fall av de här, går in i en stark återhämtningsfas här under loppet av resterande delen av det här året kan man säga. Och en fundering som definitivt finns där ute just nu, det är vad innebär det här då för kostnadstrycket, pristrycket eller om ni så vill inflation? Ja, vi har ju redan sett en ganska ordentlig uppgång i inflationen. Här har ni för svensk del, det är Riksbankens målvariabel KPIF som var på hela 2,5% i inflationstakt i april. Och då vet ni kanske att inflationsmålet som Riksbanken har är 2%. Ja, men är det inte dags att höja räntan då när det är så här starkt? Ja, ni ser ju också vår prognos, Riksbankens prognos. Det är en hel del tillfälligheter som gör att inflationen blir så här hög. Vi jämför nu, eftersom inflationen är ju prisförändring i årstakt, så vi jämför i det här fallet april med april 2020, alltså i princip inledningen av pandemin. Vissa priser som oljepriset kollapsade fullständigt när efterfrågan bara försvann. Och nu jämför vi med de nivåerna. Oljepriset och andra priser har normaliserats en hel del. Och det innebär att pristrycket har ökat mätt så här. Men vi räknar med som sagt att det här kommer komma ner. Och generellt sett att även om det kan vara vissa fickor av inflation här framöver så tror vi inte att det underliggande inflationstrycket ökar i en utsträckning som kräver räntehöjningar från centralbanken. Och det tror ju inte Riksbanken heller. Här ser ni Riksbankens prognos. Den har ju legat still här under längre tid. Det är alltså oförändrad reporänta, inte bara i år, nästa år och inte heller bara 2023, utan Riksbankens prognos sträcker sig in i 2024, åtminstone första halvåret. Och så långt ser inte Riksbanken någon reporäntehöjning. Det innebär ju då att förutsättningarna för boräntor är att de ska ligga kvar lågt, det är goda. Längre ut på den så kallade räntekurvan, alltså de räntor som skapar förutsättningar för bundna boräntor. Här tittar vi så långt ut som 10 år. Då har vi pratat tidigare om att de räntorna har stigit och det är ju helt naturligt med tanke på att vi går in i en återhämtningsfas i den globala och den svenska ekonomin. Så vi får lite tryck upp på långräntor. Vi tror att det kan komma upp ytterligare lite, men den här lågräntemiljön som vi har generellt, den räknar vi med att den ska bestå. Och som sagt, genomsnittliga boräntor ser ni här och då har det ju inte hänt så mycket. Vi har lämnat de absolut lägsta nivåerna i termer av bundna räntor, men rörliga eller tremånadersräntor som vi har här, de ligger relativt stabilt. Och det är klart med en reporänta, det är ju liksom ankaret för tremånadersräntor. Då, om den är stabil, då kommer de här sannolikt vara relativt oförändrade också framöver. Vi tar en titt också på bostadspriser, för här har det hänt väldigt mycket under pandemin. En av de, kan man säga, marknader som har överraskat mest, priserna har stigit, undantaget de första månaderna av pandemin, då hade ett visst prisfall, men sen har det varit en kombination av faktorer, jag tror vi nämnde dem förra gången. Naturligtvis ett gynnsamt klimat för tillgångspriser generellt. Det finns en koppling mellan börsen och bostadspriser. Boköparna blir rikare när börsen stiger och då är man mer villig att köpa bostäder till ett högre pris. Sen har vi också arbetsmarknaden tudelad som den är, vilket innebär att vissa, de som har drabbats hårdast av uppgången i arbetslöshet, framförallt inom tjänstesektorn, de är inte
riktigt så inne i bostadsmarknaden och inte tydliga bostadsköpare. Det som har varit också apropå tudelning, så stiger priserna generellt på bostadsrätter och villor, men på villor mer än på bostadsrätter. Och här kommer man ju in på det här med hemarbete, att hemmet, man spenderar mer tid i hemmet, och det möjligtvis har gjort att vi har en viss preferensskillnad för hushållens del eller boköparna. Man kanske vill också bo större än man har valt tidigare. Det här blir någonting intressant att följa när vi blickar mot tiden efter pandemin. En faktor som har påverkat just uppgången i villapriser, det är den här bilden. Ni ser utbudet, alltså de villor och bostadsrätter och för den delen fritidshus som är till salu på marknaden. Ni ser den här tydliga trenden ner i villor, och den har ju sjunkit ytterligare då under pandemin. Så det har varit liksom en tydlig efterfrågan på villor och inte så mycket utestående. Intressant. Så att förutsättningarna för boräntorna, vad innebär det sammanfattningsvis? Ja, oförändrat till lite lätt svagt upp så småningom på bundna räntor, men på tre månaders räntor räknar vi inte med några större förändringar baserat då på vår syn på reporäntan. Och med det så önskar jag er, och där gör jag, lycka till, och så ses vi nästa gång. Hej då!